Hej Martin! Nej men tjena Martin! Trevligt att ha dig här. Ja, trevligt att vara här. Ja, men vad ska vi hitta på för någonting? Alltså det händer så mycket på marknaden just nu. Och därför så tänkte vi spela in en serie med lite olika avsnitt där vi förklarar lite olika tekniska bitar. Och dessutom kommer vi ha ett blogginlägg till varje video där vi då går in lite mer detaljer än vad vi kanske sitter och säger just här. Ja, jag tror det här kommer bli jättebra. Ja, verkligen. Och idag ska vi ta reda ut begreppen AI-PC och Copilot Plus-PC. Och definitionen av en AI-PC det är att den har en NPU och hastigheten för NPU mäts i TOPS. Men utöver att du får en NPU, vad får du mer i en Copilot Plus-PC som du inte får i en vanlig AI-PC? Ja, men du får ju en snabbare processor, så maskinen blir ju snabbare, mera prestanda. Ja. Sen har du ju en betydligt säkrare dator. För vi har ju någonting som kallas för Secure PC och så Microsoft Pluton. Det är ju ett ytterligare skydd ifrån firmware-nivå så att det minskar risken för intrång. Och så sen får det även ett större skydd för fysiska attacker. Dessutom, utöver det, så får du ju samtidigt som alla program skrivs om nu mot NPUn. NPUn är mycket mer energieffektiv än CPUn. Då gör att batteritiden är ju bättre från början, men den kommer bli ännu bättre över tid. Så det ser jag som de stora fördelarna. Ja men verkligen, och just de här tekniska bitarna med säkerhetsbitarna kommer vi skriva mer om i blogginlägget, så det kan ni läsa mer om där. Men du är inne på en annan viktig sak också, det är just det här med applikationerna. Och där har ni ett uppdrag att göra nu, att kolla upp de applikationer ni har. Hur redo är de för att kunna utnyttja NPUn och lastbalanseringen som du pratade om där, för att kunna då få bättre batteritid. Ja. Men också, ju fler av era mjukvaror, framförallt säkerhetsmjukvarorna som är redo för NPUn, då kan man ju då addera flera lager av säkerhet, och utöver Secure Core PC och Microsoft Pluton så får man då fördelar utifrån mjukvaran i NPUn, eller hur den utnyttjar NPUn. Ja. Så den är ju jätteviktig. Ja, jag tycker det är jätteviktigt att betona också att man bygger den här efter Zero Trust-arkitekturen man har, som man redan har börjat med Windows 11. Sen fortsätter man ju det med Secure Core PC, med Pluton, så liksom dra ihop det. Det blir en röd tråd med säkerhetstänket. Det tror jag att det är väldigt, väldigt viktigt. Så väldigt kort igen då, vad är det absolut viktigaste att ta med sig från det här avsnittet just nu med AI-PC, Copilot Plus PC och vad som skiljer dem åt, skulle du säga? Nej, men du får ju en snabbare dator. Den är ju betydligt säkrare än en vanlig dator. Och så får du ju en bättre batteritid. Det är ju någonting som många användare klagar på, att man har dålig batteritid. Och så sen tror jag att det absolut är mera framtidssäkert att köpa en Copilot Plus-maskin idag. Då sitter man säkert framåt, helt klart. Verkligen. Och jag vill också lägga till det jag sa alldeles nyss här också med applikationerna. Verkligen betona att undersök de applikationer ni har, hur redo är de? För då vet ni också vilken hårdvara som blir bäst, om det är en AI-PC eller en Copilot Plus-PC. Den är jätteviktig att ta med sig också. Men nu har vi pratat lite grann om AI-PC och Copilot Plus-PC. Vad ska vi prata om i nästa avsnitt? Men nästa avsnitt då ska vi rida vidare på den här AI-vågen. Vi ska gå in och prata om Intel, deras AI-processorer. Men vi ska ju även givetvis ta upp vPro. Det är en teknik som faller lite glömska tycker jag, och det är riktigt bra. Och det tycker jag, det tål att upprepas gång på gång. Så det kör vi nästa gång. Ja, och vi kommer som sagt förklara mer av det vi sa alldeles nyss här i blogginlägget. Så glöm inte bort att läsa det, glöm inte bort att prenumerera så ni ser nästa avsnitt och får reda på när det kommer. Men i annat fall så tackar vi så mycket för idag va? Ja, och, tack så jättemycket. På återseende. Ja, återseende. Hej hej. Hej då.